Hallå? Hej, jag vill boka ett bord hos er, tack. Namn? Romeo... Vad var det jag sa nu? Von Frodas. Von Frodas, såklart. Okej, toppen. Välkomna då. Tut. Hej, har ni bokat ett bord? Ja, Von Frodas. Ja visst, den här vägen, tack. Äntligen. Snyggt, Romeo. Jag har såklart tagit dig till den lyxigaste restaurangen i stan, ser du. Bruna bönor. Oj! Hjälp! Inte än, kockbingo. Har de pustat varandra än? Nej, inte än. Jag är så ledsen. Hon är ny. Så, det här är menyerna. Ni har ett par gafflar och skedar också. Jag sa ju att det här var ett lyxigt ställe. Nu så, vad vill ni beställa? Kan du berätta om kvällens special? Jag är osäker på det. Jag ska kolla med kocken. Hör du, kocken! Vad är det? Vad är kvällens special? Vad för något? Kvällens special! Va? Vi har ingen special. Då får jag väl ta bruna bönor då. Bra val. Jag är snart tillbaks. Njut av era bestick så länge. Ursäkta mig, jag är strax tillbaka. Hör ni, flickorna fuffens, har ni inget annat än bruna bönor? Vad är det för fel på bruna bönor? Ja, det är ju inte direkt romans. Nej. Vi kanske kan göra någonting annat. Någonting speciellt? Ja, någonting speciellt. Och jag kan spela lite romansmusik. Lita på oss. Gå ut dit nu och pussa bara. Jag är tillbaks. Jag har. Har romansen börjat än? Väldigt snart, min kära... vad är det du heter nu igen? Nej, det var ju snyggt. Vad är det här? Lite romansmusik? Jaså, vad härligt.